Hur ska man då veta vilken av de här fyra stilarna det är man ska ge sig in på? Och då tänkte jag prata om det, men alltså, vi skippar den här modemässiga, för det tycker jag inte, ja, om man kollar på det här klippet så ska man förmodligen inte ge sig in på den stilen. Det är något man föds till. De övriga, den italienska, då är mitt tips, för att få koll på den hur det lite ser ut, gå in på någon italiensk klädtillverkare, till exempel Corigliani, Keaton, ja, eller det finns mängder, och titta på den svenska bloggen Manolo. Där finns det många länkar och Olof som driver den, han gillar verkligen italienska kläder, så det finns mycket att se. För att få koll på den brittiska stilen så, ja, tips, kolla på gamla brittiska filmer. Agatha Christie-filmer, en klassiker är ju såklart En förtrollad värld. Och gå in på brittiska tillverkare. Hackett, Team Lewin, ja, de flesta. Googla Jeremy Street och titta där på olika butiker som kommer upp. Den amerikanska stilen, hur får man koll på den? Ja, Mad Men. Den är extremt populära tv-serien. Tittar man på det så ser man amerikanskt klassiskt kostymmode. Gillar man den siluetten så förstår man att det där kanske är någonting som jag ska satsa på. Gå också in på, det finns ett forum som heter Ask Andy About Clothes. Det ser väldigt fult ut hemsidan, men klicka in där, klicka på forumet, gå in på Tread Forum. Där finns det mängder med bilder på amerikaner som verkligen gillar amerikansk klassiskt mode och lägger upp kort på sig själva. Okej, de alla är inte så snygga i sin person, men bilderna de har visar att det här är faktiskt kläder som är riktigt coola.